The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Crackback! Oh yeah! Då är vi igång ännu en gång och vi ska fortsätta med vår pizzafarm idag. I förra stunden så gjorde vi så vi kunde göra de här pizzadegarna. De här Vi har två stycken. De kan craftas och alla de här komponenterna som vi har nu måste vi kunna crafta. Så vi gjorde ju den här bland annat. En liten sån här som kan hämta vatten till oss. Nu måste vi göra de andra delarna också som kan... vi behöver inte hämta, utan jag tror det är mer. Jo, sojan måste vi fixa. Men om vi går in på pizzan här. Voice crack. Då har vi dough en. Sen har vi de här firm tofu. Och vi har tomaterna. Och jag tror... Tomater har vi. Tror jag. Den har snurrat här nu. Tomater. Ja, se där. Den har ju snurrat här ett par dagar nu. Jag har varit iväg och jagat Pokémon i Österrike. Så är det faktiskt. Så vi har alla de här grejerna. Vi har tomater, vi har lök, vi har bell pepper, vi har spice leaf och vi har ginger som är... Vad är det heter? Ginger är ju... Vad fasen är det? Ingefär. Så... Pizza, vi ska ha en pizza. Vi ska ha en sån här. Så det vi ska göra idag, det är smöret. För att få ut de här, vi behöver även ha salt. Och tanken var att vi har 1000. Jag ska inleda med en grej som vi ska testa. Och då har vi vår digital miner. Vi har massor med skit här som vi kan kasta in. Boop. Oj. Den där vill jag inte kasta in. För jag vill ju kunna transportera runt mig och ha mig. Och vi behöver faktiskt ha den i rum. Det är den. Men de ska in, den ska in. Det var min mat förresten. Boop. Nutella. Vi tar med oss en Nutella så får vi se. Vi behöver potatoes. Så de där, bra. Vi ska ha en tesseract, en sådan. Vi ska även ha, nej vi behöver inte ha. För jag tror vi har allting här nu för att testa detta lilla experiment. Så då ska vi upp till över Nether. Och över Nether, för att vi ska ha salt. Vi har portalen precis över oss, så vi drar iväg ett par hundra block. Placera ut den där. Det här, det är ett bra sign. När vi ser dem, tryck F9 igen, så vet vi att här är en chunk. Vi boom, tryck in det. Jag tror att ore dictionary, vi ska också ha ore dictionary. Vad fan är den heter? Salt. Och då är det den här, nether salt ore. Och då säger det ore nether salt. Ore nether salt. Boop. Så ska den... Vi ska stort äldsta. Stort S. Ore nether salt. Schmock. Då ska du dyka upp där. Men det gör du inte. Varför gör du inte det? Ore nether salt. Assail stod det ju. Ore nether... Jag kan inte skriva. Salt. Så. Smak. Då får vi upp den där. Save. Då har vi den där. Så vi tar bort de här. Den där är ett bra ha. Vi tar bort den. Så vi bara har saltet. Och allt det där. Så. Så vi ska se om vi får mycket salt. Det är det jag vill se. Vi ska in lite i power. Där. Boom. Den här ska ha ström. Bra start. Kolla. Det funkar bra. Vi kollar på dig. Hallå där. Kött och blåbär. Moriba. Kokoba. Så på det här sättet. Hallå där. Men på det här sättet så får vi i alla fall mycket salt. Och när vi sen använder sån här. Den kommer närmare och närmare. Jag vet inte vad det är för någonting.
inte R men U, så kan vi få 12 salt om vi grindstonar den. Men jag tror det är samma om vi kör in pulverizer. Och då får vi en netherrack också, 15%. Jäklar vad det smäller alltså. Men 12 stycken salt kan vi få per styck här. Och nu när vi har alla de här. Vem tusan är det som skjuter? Jag kommer smälla igen. Så, då fick vi 64 plus 49, vilket innebär att vi kommer kunna göra typ 100 stycken, eller 1000 stycken salt, bara på den här lilla stunden. Så Emirum drar vi till igen, så blir vi av med den där explodutterna. Oj! Hallå där! Så vi ska se här, vi lägger in det i en pulverise. Upp. 12 salt. Så det stämmer ju. Bra. Då har vi ordnat det. Då ska vi se. Vad är det vi skulle göra då? Jo, vi skulle göra pizza. Den. Då har vi det här smöret. Och för att göra det här smöret så behöver vi ha mjölk. Mjölk kan vi få när vi gör en sån här. Och då måste vi ha presser. Och det tror jag har presser. Vi har en presser där. Jag tror vi får göra en presser till. Vi behöver göra en sån där. En R på dig. Boom. Vi saknar redstone. Va? Redstone. Är det sant? Har vi ingen redstone alls eller? Nu blir jag rädd. Redstone. Vi kan crafta såna. Ja, där. Vi får göra så här. Win här. Vad händer om vi lägger en sån i en pulverizer? 6 stycken, bra. Men jag ska nog lägga det i den här tror jag. För jag tror den här kan outputta in i... Oh, vi fick cinnabar också. Nice. Så. Där har vi lite redstone i alla fall. Så då kan vi lägga en sån där. Så får vi en sån där. Presser var det. Pressor. En sådan ska vi ha. Där då har vi 2 stycken. Jag vill testa det här. Vad händer om vi sätter dem så? Nej. Vi får faktiskt göra så här. Det här är också en sån här grej som vi faktiskt får göra här. Och då ska jag säga, hur har vi den här? Den går... in där. Då får vi sätta en liten... Sätta en... vad har vi under här? Det är importen vi har här va? Där har vi interfacet. Så vi tar ett... 2 stycken interface. Interface. Craft 2. Bam. Tackar. De här 2 ska vi sen lägga så här. Så får vi... 2 sådana. Och sen sätter vi dem. Vi sätter en här. Boink. Och vi sätter en där. Boink. Kan de inputta? Nej, de här. Jo, de inputtar saker. Så i den här. Hallå där. I den här så ska vi ha såna här. Då har jag sojabeans. De här. Så. Och vad händer då om vi sätter in en sån här? Jo. Den börjar processa. Det går inte fort, gör det inte. Men vad vi då får ut är silken tofu. Right? Nu ska vi tänka här. I den här så ska vi ha vi ska... Är du här inne eller? Nej, du är där ute. Så vi tar dig här. Boom. Så. En sådan ger en sån där. En sådan ger du mig. Mhm. Och jag ska nu, vi måste döda den här pöken. Var han nu är någonstans. Nej, han är ju inte här i alla fall.
inte här. Så då borde vi kunna göra så här i alla fall. Att den... då har vi där. Den går så. Så då borde vi kunna göra tofu i alla fall. Tofu craft 2. Och där, bam. Då är frågan, skickar den in 2 stycken till den här då? Den går in där. Och det vill vi ju inte. Vilket innebär att vi får ta den här pressen. Och det här. Åh, jäklar. Min skapare. Så, där får vi göra. Vad tog den vägen då? Ja, den sitter ju där ju. Åh, mitt dumhuvud. Boink, så. I den här då så har vi dem. Device online, bra. Kan vi nu då tofu crafta 2 stycken. Bam. Start. Då måste ju den här ha fått 2 stycken här uppe. Bra. För det vi nu ska göra det är att vi ska ha en import. Har vi några import bussar? Import. Vi har där. 1, 2. Där. Och då kommer de dit. Bra. Om vi nu sätter en sån där. Funkar det? Vad har vi för kabel till den här förresten? Det är en helt vanlig covered cable. Du är där inne någonstans. Jag hör dig. Oj! Lugnt. Covered cable. Dom. 1, 2. Om det räcker med 2. Jag tror det ska funka med 2. In på den. Och in på den. Så. Dra de ut den där nu. Och så ska vi ha sån här acceleration card. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag vet inte om det är 4 stycken i varje sån här. Ja. Men de är fortfarande kvar. Då måste vi nog gå undifrån. Så då sätter vi en import bus där. Så. Och så gör vi 1, 2, 3, 4. Så du skickas ut fort som fäsen. Och sen ska vi ha covered cable. Vi tar ett gäng såna. Boink, boink och boink. Sugs du ut där nu då? Device missing channel. Nu är vi där igen. Vad gör vi nu? Här har vi ju 18 kanaler. Så det vi kanske skulle göra. Den här kan ju hålla 16 kanaler. Ta bort dig. Så. Device missing. Det här är så jobbigt. Det är så fruktansvärt jobbigt där. Den är igång. Current hardspell. Den där så. Så här kör vi. Frågan är om att vi ska ha en dense cable här då. Här. Kommer det att hjälpa ens? Jag tror inte det. Dense. Så. Bam, bam. En del undrar vad mina skor är. De är faktiskt inne i 0 av 32. Ser vi så. Där. 0 av 32. Hur ser den ut nu då? Jag tror det är samma sak nu. Device missing channel. Device missing channel. Vi gör så här då. Här har vi den. Den här PVP-tunneln. Den har redan 32 kanaler där. Vi får utgå från
Vad händer om vi gör så här? Kolla på det här nu. Kolla på här nu ska vi se om Jinx kan trolla lite. Jag tror det är så här. Vi behöver ha cable. Vi behöver ha såna. Ge mig 40 såna här. No crafting CPUs available. Vad är det nu då som spökar? Har vi inte de här? Eller var har vi dem någonstans? Här. Cancel. Bam. Tackar. Cable. 30 då. Start your engines. Nu händer det grejer, va? Lalalalalaj. 20. Räcker 20 stycken? Jag tror inte det. Vi har 25. Vi har 30. För jag tror det är så här nämligen. Att om vi hoppar ner här. Går ner så här. Så är det lava här någonstans. Det hör vi ju. Sen får vi ta en ny sån här. Helt enkelt. Men om vi tar bort dig, då kommer det synas där. Bra. Eller obra. Det är faktiskt lite obra. Den där däremot, den går dit som är en PVP-tunnel där. Jag hade nog velat ta den dit, men då hade den gått där. Den går in där. Vi har ju faktiskt där. Ja, vänta. Titta här. Den går ju in här. Så vi gör så här. Den bara att vi får gå här. Kan vi faktiskt sätta in den här. Boom. Nej, inte den. Men den. Boom. Så vi drar den här. Fasen, ska vi dra den här då? Så drar vi den här. Så här. Jag tror vi sparar lite grann på det här. Där, då ska vi se. Sen ska du upp här. Så kumsi. För den här har vi färska 32 kanaler nämligen. Och det är precis det vi vill ha. Vi ska in här. Här ska vi in. Så vi borde kunna dra den dit i alla fall. Där har vi dig. Boop, boop. Så. Så kommer den där. Boink, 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 boink. Och boink. Den här har nu 0 av 32 kanaler. Device missing channel. Vad tusan är detta för skit? För du sitter ju faktiskt fast i den, precis som de andra här. För det är en MI controller. Boink. Så, 0 av 32 kanaler. Du kommer in här. Gå in där. Så. Då ska vi se. Den där. Vi måste ju nolla den. Så. Bam. Då är den device is online. Och device is online. Och då ska vi kunna se här. Vi har två kanaler på den. Perfekt. Det funkar. Så då borde vi ju faktiskt nu kunna plocka ut saker ur den här där under. Där stack de. Bra. Då är frågan. Titta här nu. Tofu. Vi har en, två där. Där silken tofu. Och det är den vi kan tillverka nu. Så vi tar två stycken här. Boom. Start. Så ska de komma hit här snart. I alla fall en silken ska komma.
Och när den ena har kommit så tillverkas den andra också. Vi ska se. Den är snart klar. Där kom den. Bra. Och nu kommer nästa problem här. Eller nästa och nästa problem. Det är inget problem. Det är bara det att vi måste upprepa den här biten. Så vi ska ha en presse. Inte det. Men vi ska ha den. Här. Den här lilla pressen. Hallå hela pressen. Radio och tv. Frågan är att vi ska göra så här. Att vi ska skippa dig och dig. Och så sätter vi dem så istället. För då blir det som en liten väg här. Så vi tar bort dem där. Så. Den här vägen går hit. Så. Och vi ska ha en importbuss där. Den här lilla importbussen ska ha lite såna här. Boop, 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 boop. Där. Och den är online. Nu ska vi se. Nu ska vi ha 4 stycken. 3 stycken. För jag har inte kopplat in här än. Det här kan vi också plocka bort. Jäklar vad jag... Den här bara smäller sönder allting. Då ska vi se. Covered cable. Vi ska ha den där. Hoppa ner så. Den som är där bör ju faktiskt åka in i den där. Däremot så kan vi faktiskt göra så här då. Att vi tar en sådan. Sätt i det. Så borde den här också bli inkopplad snart. Där. Så då är den där. Och allting är inkopplat här. Det är frid och fröjd. Så då är grejen så här. För ska vi nu ha sojamjölk som ser ut så där. Mhm. För vad den här kommer göra nu. Om vi kollar här. Pizza. Inte pizza. Pizza. Den här. Den här. Och så går vi till den där. Nej, inte den. Men den. Den här pressen. Den ger. Silken tofu ger oss. Firm tofu och sojamjölk. Så den ger oss både och där faktiskt. Så då ska vi se. Sojamjölk har vi. Så vad vi får göra då egentligen. Det är att vi hoppar in här. Upp. Och så tar vi en sån. Och det jag vill ha här nu. Det är att jag vill ha den som inte är mjölken. För mjölken har vi där. Sojamjölk. Men jag kanske hinner plocka båda två. Boop, boop. Det gjorde jag. Inte. Firm tofu var det. Jag hann bara den fermenterad. Så jag tror det är fermenterad. Typ jäst. Typ som en fermenterad är ju ungefär som... vad heter det? Surströmming är ju en fermenterad strömming. Ish. Ja. Så är det faktiskt. Så, pizza. Då har vi det. Boom. Och då har vi firm tofu och sojamjölk. Så då går vi upp på den här, här uppe. Som är där. Bam. Och då har vi ju den här silken tofu. Den ger oss sån. Och den ger oss sån. Eller hur? Bra. Boink. Så. Där. Vi tar den. Så får vi se om det funkar där. Jag har ingen aning om det gör det. Om man kan plocka 2 stycken så här samtidigt. Men. Om vi nu vill ha firm tofu. Jag tror inte vi kan ta firm tofu. Firm. Vi kan crafta firm tofu. 1, 2, 1. Då ska vi se. Vi har en silken tofu. Som kommer producera en sojamjölk och en sådan. Start your engines. Det här ska bli kul att se om det funkar. Vi borde kunna springa bort till den här. Den processas. Både och in och båda försvinner. Bra. Det är precis det här vi ville ha. Så nu borde vi faktiskt kunna göra så här. Att vi går in till och tar pizza.
Vi tar in den, vi tar en sådan. Den. Där. Nej. Så. Där. Av de här grejerna, en sojamjölk, salt och en sån, så kommer vi kunna göra en sådan. Och då går vi till vår sån här som är vår pizza byggare. Den här, eller den här interfacet där vår pizza byggare. Då ska jag se, vad är det kvar för att vi ska kunna göra en pizza helt enkelt? Pizza. Då har vi raw chicken, vi har firm tofu då. Och det är just den vi vill ha. Den. Och då saknar vi en sådan. Så då får vi göra en sån här cheese helt enkelt. Cheese. Craft en. Next. Och start. Vi har en stycket sådan. Och då kan vi lägga dig där. Och då har vi en pizza. Såg ni det? Pizza. Bam. Den. Smak. Vi saknar osten. Är det för att vi har den där? Kan det vara så illa? Åh. Oh. Usch, usch, pizza. Den. Så. Pizza. Bam. Boink. Det här innebär nu att vi kan producera pizza. Så vi lägger alla pizzorna vi vill ha här borta. Och så lägger vi då den här ordningen. Shup, som vi har här. Om vi vill nu ha pizza så borde vi kunna göra craft där jag ska ha 2 pizzor. Next. Start. Så borde vi kunna se här. I den här snart. Först fixar den vatten. Sen går den ner och fixar såna här. Och vi borde kunna se här inne snart. Vill den redan klar med pizzan? Säg att den är klar. Aha, aha. Och sen har vi den här. Och jag tror faktiskt vi kan göra exakt samma sak här. Pizza. Går vi in på den där. Och här är egentligen bara lök. Det är bell pepper och det är spis. Och sen en sån cutting board och en vanlig pizza. Boom. Så då har vi en supreme pizza. Och sen har vi den här. Den här var lite jobbigare. Krävde en kokad kyckling. Och det har vi. Hur många kycklingar har vi då? För jag... 6 stycken. Det innebär att vi måste göra någon slags kycklingfarm. Chicken. Nej, inte chicken, men... Pizza. Det. Den. Och den här. Så. Då kan vi göra som korv. Boom. Vi ska göra pepperoni. Och gör vi med den, boom. Så de här gör vi ju då med silk, eller den här sojan. Och den borde vi kunna göra, vad ska det vara, det ska vara en vanlig pizza, boom. Då saknar vi dem i mitten, vad är det för någonting? Det är de där. Så då vi tar de här ingredienserna och lägger där. Vad har vi där för någonting? Vi har... en supreme pizza. Då ska vi se. Vad hade vi på dem där? Vi ska bara visa craftable. Då ska vi se. Då är det ju en sån vi ska ha. Boom. Start. Kom igen. Och en sån. Start. Så då borde vi faktiskt nu stored and craftable kunna göra en pizza. En meat fresh pizza. En sådan. Bam. Där. Oh yeah. Jag tror faktiskt vi är klara där. Men bara av det här. Vad har vi där? Floor, water, salt. Så kan vi faktiskt nu beställa en pizza. Pizza. Jag vill ha, om vi tar ut dem där, jag vill ha en. Vi ska se här. Kan vi göra en supreme pizza? Jag vill ha 2 sådana. Next. Och då ser ni här. Den ska fixa vatten. Den ska
allt det här behöver vi ha för att göra de här pizzorna. Så vi kör till start. Den kommer nu hämta vatten här. Ur den här. Den har ingen ström, ser jag nu. Den fixar lite sån här silkes. Den fixar sån här. Jag tror vi kan se den här inne också. När det tillverkas. Hur går den? Pizza. Supreme. Vi har fått en Supreme pizza. Vi har fått... Kom igen. Nu är det nog dags för pizza. Time. Pizza. Craft. Två stycken Supreme. Hörni. Mina skor är faktiskt hemma i systemet. Jag vet det hela tiden. Vi har inte bara tagit på med dem. Jag ska städa upp lite här inne i MS-systemet. Men vår pizzafarm är nu klar. Vi behöver dock göra en kycklingfarm för att kunna producera kycklingar. Men det fixar jag off-cam. Om ni inte vill se att när jag gör en kycklingfarm. För det kan vara rätt kul också. Skriv det i kommentaren i så fall. Så ses vi i nästa avsnitt. Glöm inte att trycka en fet tumme upp. Glöm heller att kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi. Hej då.